Vill du spela pingis med dina småsyskon eller barn? Vill du att de ska förstöra dina dyra racket? Prova då Super Mega Ultra Blue Ping Pong Racket! För bra fett och sant säger du! Kolla då här! Gör de smash mot skruv vad du aldrig tidigare drömt om! Håller för allt! Och när du blir trött på att spela pingis och blir hungrig istället fungerar det här utmärkt matlagningen. Endast 10,90!